Robert, du har ju gett dig på och gjort en väldigt rolig imitation av en person som står i vår närhet här i Nyhetsmorgonfamiljen. Ska vi ta och titta på vem du ger dig på? Och här för att reda ut hur detta kan påverka resultatet har vi vår politiska kommentator Marcus Oskarsson välkommen. Ja, det var det här. Ja, det är mycket festligt. Din kanalje. Nej, men det blir verkligen, när jag såg den, det blir verkligen ett jubel när du kom med. Alltså, när, ja. Det, för att det var sån hög igenkänning och det tyckte jag var... Ja. Men Robert, är han tacksam att imitera? Ja, Marcus? Faktiskt. Ja. Oerhört tacksam. Nej, men det är alltid roligt att imitera människor som man är nyfiken på och som jag, framförallt som har väldigt hög ambition. Och Marcus har alltid hög ambition. Lär sig ut väldigt mycket, väldigt tydligt på väldigt kort tid. Ja. Ett omöjligt uppdrag helt enkelt. Och så har ju Marcus den här lite kalmaritiska eller lite slags småländska dialekten som gör att det blir lite nätspannig och man är bortom så här. Och då, det är också väldigt roligt i sig. Hur är det att, liksom, att folk härmar dig då? Hur känns det då? Jag blev lite chockad första gången jag såg på nätet. Så massa, kom massa sms. Kolla Robert Gustafsson, kolla det här. Men jag tycker det känns lite overkligt så faktiskt. Men det är festligt. Men är det inte också egentligen en utmärkelse att man på något sätt blir imiterad? Absolut, ja. Tycker jag. Jag tycker det är ett tecken på att man når ut och man liksom har sin egen persona. Och, liksom, ja, och inte minst som Rob, man är passionerad och ambitiös och man vill någonting. Och då i det där kan det ofta uppstå lite. Ja. Och har du Duplo hemma och sånt som du jobbar med? Eller vad? Testar du inför din familj? Eller vad? Jag tyckte om Lego när jag var liten. Jag tycker det är en perfekt barnvakt. Det är mycket klossar och motorik och sånt du kan göra. Det är kul med färger och staplar och grejer. Ja. Jag kommer få ett paket. För treåringar, det är jätteroligt. Men är det så när du pillar i trädgården att du gör liksom stapeldiagram av gräsklippning och annat? Så att du... Ja, men jag älskar Excel-dokument och allting. Ja, det är faktiskt. Härligt. Ja, men ni har mycket att sätta tänderna i här, hör ni va? Ja, verkligen. Vi antecknar. Det är därför jag aldrig blir imiterad, men det kanske sker någon gång. Jag är inte bitter. Passa dig.